God morgon på er! Idag så är det måndag den 23 mars och jag fyller år! Idag blir jag 19 och jag firar min födelsedag på ett litet speciellt sätt för att jag är nu i Göteborg med min mamma. För att idag ska jag plåta min andra kollektion, jag släpper mig naked i början av april. Och givetvis ska ni få följa med på den här födelsedagen. Och se vad vi gör och ni kommer få se sneak peeks på kollektionen. Jag tror inte det är så att vi plåtar hela kollektionen, det gjorde vi inte förra gången heller utan vi valde ut outfits. Men i alla fall, ni kommer få se massa från kollektionen idag, vilket är så kul. Och sen så släpps ju kollektionen då i början av april. Och sen det kommer givetvis komma en video där utförligt går igenom alla plaggen så som jag gjorde förra gången. Jag är så taggad. Klockan är 7:15 nu. Jag har vaknat, jag har smörjt in mig lite och sådär. Och nu håller jag på att packa i ordning lite det jag behöver med mig nu under dagen. Kan redan nu faktiskt ta och visa er en sak ur kollektionen. Jag har haft de här på någon bild på Instagram. Och då fick jag så mycket kommentarer om vart de var ifrån. Och de är från min kollektion. Vi ska få se. Här har vi dem. Världens fetaste, okej nu är de lite skitiga. Världens fetaste kängor. De är så himla snygga. Och de har en rejäl liksom så här plattform. Vi är i alla fall på Radisson Blu. Vi ska vara här under dagen. För att vi ska plåta faktiskt på hotellet. Vilket är så skönt. För att förra gången så var vi först på Nakeds kontor för smink. Sen så åkte vi, jag vet inte hur långt det tog, en halvtimme kanske. Till Lindome för att plåta. Men det som är så skönt nu är att det är på samma hotell. Så att vi kom hit igår. Och ja, sen idag ska vi plåta. Så vi behöver bara liksom gå upp till en annan svit. Vilket är skitsäkt. Men nu ska jag helt enkelt ta och plocka ordning det sista. Så hörs vi sen. Nu är vi redo att dra. Jag har haft problem med ögonen jättelänge nu. Mm-hmm. Jag har köpt ögondroppar. Du sa det någon gång. Ja. Men det var nog sen du var på det spa-tjusen tror jag. Nej men det hände faktiskt dagen innan. Alltså. Ja, i alla fall. Klockan är nu 16:24. Och vi är klara. Vi har lastat in allt i bilen. Och vi ska nu ta oss härifrån Göteborg. Lite otäckt att köra här inne. Så jag måste koncentrera mig på det. Men det som händer nu är att vi ska åka till skogen. Alltså där mamma och min familj bor. Och så ska jag sova där i natt helt enkelt. För jag pallar liksom inte åka hem idag. Det är inte rimligt. Och så på vägen ska vi köpa något att fira med. Mm. Någon tårta. Och typ chips till ikväll. Om vi kommer härifrån. Ja. Fruktansvärt mycket vägarbete. Ja, kör någon. Hej skrinkel. Hej. Hej.
Där är Sel och där är Dor ju. Hej! Hej Dorin. Hallå Sel. Är det så fin? Är det så söt? Är det så söt? God morgon på er och välkomna till en ny dag. Jag sitter nu i bilen och håller precis på att köra på avfarten, eller påfarten menar jag, till motorvägen mot Göteborg. Så att jag ska nu ta och åka hem. Nu kommer det komma ett alarm. Ups. Som jag sa, jag är nu på väg hemåt mot Karlskrona igen. Och ja, ni hänger ju på idag med. Konstigt nog så är jag ändå piggare än jag trodde att jag skulle vara. Jag trodde verkligen att jag skulle vara helt slut efter igår. Dock, alltså jag känner ju givetvis på det, men jag, ja, jag är piggare än jag trodde att jag skulle vara. Så det är skönt. Har ändå garerat mig med en Red Bull. Jag kommer liksom sitta här i 4,5 timmar. Tills jag är i Karlskrona liksom. Och sen när jag har kommit hem och lastat av grejerna så måste jag åka och hämta Alfons hos Karls föräldrar. Så att han har sovit över där, för Karl är och jobbar i veckan som vanligt. Och det tar ju också en timme att göra. Så att jag har att göra idag och det blir mycket bilsittande. Och när Karl har kommit hem från jobbet på torsdag så kommer jag få hans present. Men det kommer inte vi få se nu, men alltså jag är ju så taggad på det också. Sitter i en tröja från min klädkollektion. Den här är helt magisk. Alltså det är den mysigaste stickade tröjan någonsin. Den här, och den har en rejäl krage, nu har jag vikt ner den, men den är rejäl. Och sen så är den lång, alltså perfekta myströjan. Ja, men när man skiter i hemma, det blir ju så lite kaosa. Har du varit lite igår? Nej. Jo. Jo, ja. Ska vi överraska henne idag? Ja. Så vi ska köpa lite ballonger, lite tårta, lite mys. Mm. Hon har varit iväg och plåtat sin kollektion igår i Göteborg. Mm. Och hon ska ju köra hem, så tänker vi att vi kan överraska henne lite. Så blir lite glad och så. Mm. Mm. Så ni får hänga med. Ja, så nu kör vi helt enkelt. Oh! Ja. Den ska vi köpa va? Eller? Ja. Tycker ni? Ja, ja. Det är lite Alfons lite. Lätt, men jag tror det hade passat hemma hos dem. Lite ögon typ. Ja. Andra stoppet avklarat. Det är lite gott. Tårta där också, ja. Och lite blommor. Var är vi nu då? Hos Lisen. Ska vi fixa? Vad är det vi har köpt? Alltså vi trodde det var sådana här vimplar man hängde liksom i taket. Men det är tydligen godispåsar. Kan ingen av oss läsa så kan vi faktiskt tejpa fast på ett snö. Ja. Ja, vi försöker lösa det. Hooray! Ballongerna är klara! Godispåsarna är uppsatta. Så här blir resultatet. Lite vimplar, ballonger. Mikael. Sen lite blommor och lite present. Det är så kul att se den reaktion sen. Åh, Gud var så trött efter bilfärden. Ja, jag hoppas att börjar gråta. Du är så nervös. Alla är så nervösa. Men alltså, jag har ingen aning. Men ska vi stå? Alltså just nu håller vi på och spionerar på när hon kommer. Kolla Sofie! Oh my god! Kolla Sofie! Ja, alla är skitnervösa. Oh my, jag kommer skita ner. Det blir så läskigt. Där är hon. Nu väntar vi på henne bara. Gud, alltså vi är så nervösa allihop. Alltså vi dör. Gud, alltså nej. Jag får stress, jag får stress. Ja, se snart. Vi ses snart. Jag blev då alltså överraskad av dessa finisar. Alltså jag har verkligen aldrig blivit överraskad innan. Så jag blev helt chockad. Alltså jag bara hoppar till, för jag är så lättsträmd också.
Men alltså jag blev så glad, så har de gjort så här ett litet starter pack på mig med Red Bull och massa saker. Och så ser du tårta och blommor. Här också från Splay, tusen tack. Alltså, bästa någonsin. Nej, jag blev verkligen i chock, alltså jag typ skakar. Så nu ska vi äta tårta, alltså det är det. Prinsesstårta, oh, det är så gott. Det är så gott, nej men alltså det här är så gulligt. Nu ska vi åka och hämta Alfons, så jag får med mig lite åkkompisar. Ja, för du är så lång i benen. Jag satt här. Roadtrip! Ja, oh, just det! Skräll att det luktar Red Bull här inne igen. Hej Alfons! Hej! Alfons, kom då. Vem är jag? Vem är jag? Kom då. Hej, hej Alfons. Ska vi åka hem nu? Ja. Ja, kom hit. Hej. Ja, är du hemma nu? Oj. Jag har hämtat mat på ett ställe som heter Antonius. Rätt nytt här i stan. Jag är redo. Ja, jag är redo. Åh, det är min. Skenet bedrar. It was the opposite of what is literally blind love. Klockan är nu 20:10 och jag är nu själv igen. De andra har åkt hem till sig. Alltså wow, vilka intensiva dagar det har varit. Och jag är så tacksam bara. Alltså det är helt sjukt. Alltså jag har haft så kul på fotograferingen. Det blev jättefina bilder. Och så kom jag hem till den här överraskningen. Jag hade inte märkt någonting. Och jag blev så chockad. Och alltså, jag blev typ tårig. Men alltså så här, aldrig har någon kompis gjort något sånt här åt mig tidigare. Liksom planerat och överraskat mig. Jag har aldrig blivit överraskad innan. Och jag känner mig bara så liksom uppskattad av folk. Jag menar, jag har alltid varit den som har så här drömt om så här, tänk om några vänner skulle överraska mig någon gång för att de uppskattar mig. Och så händer det mig. Ja, nej, det känns så sjukt. Och då har liksom Carl varit med på den här idén och liksom gett dem nyckel hit så att de kan komma hit och sätta upp allting och så här. Och nej. Wow. Jag är så överväldigad så att jag känner att den här videon är nu dags att avslutas, för att nu ska jag bara ta det lugnt, kolla i kapp på alltså så mycket YouTube-videos. Jag har över 20 stycken att kolla på. Och så har jag lite program och sånt att kolla på. Men jag hoppas verkligen att ni har tyckt det varit kul att hänga med. Och glöm nu inte att signa upp er för kollektionen så att ni får, ja, som jag har pratat om, förturer, VIP-rabattkoder och så vidare. Länk finns i beskrivningen. Och jag hoppas att ni tycker att plaggen som ni har sett nu är fina och snygga. Det är inte alla. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Så får ni ha det jättebra. Tills vi hörs nästa gång. Hej då!